Men hade du ingen länge tröja? Va? Fan, grym! Du är sugen på skinka eller så. Ja, ja. Jag vill i och för sig inte fråga vem du är, för det står ju på väskan. Ja, det är jag som är gula gubben. Du är gula gubben? Ja, visst. Och vem är gula gubben? Det är en galen människa som åkt runt på festivaler i ungefär 11, 12, 15 år. Har du haft samma sån outfit? Jag syns inte det. Jo, du har tvättat den lite för varmt, tror jag. Ska du spela på gitarren? Klart jag ska. Ja, men det fattas ju sängar. Det är för många, kan jag tala om. Det är skitjobbigt att hålla reda på det här. Jag vill gärna börja med att berätta vad jag ska framföra. Går det bra eller ska du tjata mer? Jag vet inte vem det är som tjatar mest. Nej, nu kör du! Nej, jag ska berätta vad så här är det nämligen att det finns lite story bakom då. Och det är att den här låten skrev till en kvinna. Som är bestämligt hävdat att jag var vacker. Var hon blind eller? Hon var blind. Så låten heter Blind Date Blues. Den går så här typ. Lyssna gärna till sista raden för det där finessen kommer. Hon sa jag var det vackraste hon haft i sin famn. Hon kom från en blindskola i Kristinehamn. Hon sa jag var vacker, jag tyckte hon var knäpp. Och då fick jag syn på hennes vita käpp. Hon sa jag var vacker, det var en lycklig stund. Tills jag fick se hennes ledarhund. Ja, hon är blind, blind, blind. Men hon är min, min, min. Ja, hon är blind, blind, blind. Men hon är min, min, min. Så troligt går jag och blir gift med en kärring som läser punktskrift. Hon älskar mig utan sans, hon älskar mig utan vett. Hon säger att jag är det vackraste hon aldrig har sett. Han är nöjd med kaggen. Han är skitnöjd. Det är, bara det är för mig fantastiskt. Det är bara Röja som skriver på kropp. Vad säger ni? Ska de ändra sig? 100% nej, nej, nej. I'm sorry, det här går inte för mig. Jag har egentligen bara tillägga tack för att du kom. Ja, det var roligt att vara här. Ja. Tack för dig.